Det var ju därför jag sa det. You've got gas moving in. That's why I told you. Enemy dropping into the AO. Uteliggare. Nu är det fel med Downey som spelar nu. Hur fan... Hur markerar man ut flera för? Vart ska ni nu? Inte Bennys markering. This is the gulag. Survive this. Fucking Benny, alla har det typ tre moppar senare för fan. Ja, för att den kommer gå ihop där såklart. Boy, you're up next. Han la den alltid stressa på... utifrån och bli dödad på vägen in. Han la den på prison. Hur fucking är det dit? Det här är ju prison, du borde älska det Benny. Fight your way out and you return to the front line. Nej, det där är inte prison. Det där är, vad heter den jävla skitgrejen på andra innan Black Ops. Blackout. Ja, det var sending you back to base. Ja, eller fyra. Next time will be different. Return to base. Åh, nej, det finns på svenska. Nej, Malcolm, var försiktig. Ja, snälla! Släpp! Det är åt fel håll. Det är allt jag får säga. Vad menar du? Ingen tid till dig, Robin. Nej, du är skitduktig. Jättebra. Men ändå skit. Ja, faktiskt.